thailändsk kultur. Alltså, gillar du Thailand som kultur? Alltså... Jag gillar Thailand väldigt mycket som kultur. Är det det? Alltså, jag gillar Thailand väldigt mycket som kultur. Men, som mycket subkultur, vad säger du? Jag gillar Thailand väldigt mycket som kultur. Vad säger du? Gillar du thai-shack till exempel? Äter du mycket thai-shack? Jag brukar alltid äta mycket thai-shack. Okej. Okay. Vilken är din favorit då, Petrina? Alla thai-rätter är lika mycket värda. Och du frågar mig. Så brukar jag... Mm. Vad heter din favoriträtt? Petrina, varför tror du att vi svenskar är så tokiga i Thailand? Alltså? Nej, men det skiter väl fan jag i. Nej, men det fan. Varför sitter vi och pratar om det? Om jag vill snacka med någon jävla skåning som ställer dumma, då kan jag ringa min pappa. Ja, okej. Okay. Sitta här och prata med dig. Det. Vad är det här för jävla trams? Tack så mycket. Petrina Solan.